Nu hade jag tänkt göra en video då. Och det kommer vara kanalblock. Jag kan inte prata just nu. Kanalblocktips! Ja, ja, ja. Vänta, jag har glömt någonting. Ska vi hämta en sak? Så. Okej, den första bloggen heter annispannis.blogg.se. Grattis. Och sen, det kommer vara tre bloggar. Tre stycken. Och nu är det en tjej som heter, hon heter Mika. Och hon har en blogg. Och den heter mikapika.blogg.se. Grattis Mika. Okej, det var Mikas blogg. Hon har jättefin, den är så här, jättefin verkligen. Och så den sista är awesometjej.se. Ja, men det var en jättekort video, seriöst. Hur länge filmar jag egentligen bara? Ja, det var inte alls länge. Tråkigt. Kan vi göra något åt det? Vänta, jag kanske hittar en till. Jag håller på... Vänta. Hitta en till blogg. Och den är... Den fjärde bloggen blev det. Och det är hannaochjulia.se. Ja, men det var denna videon. Jag kanske kan visa vilka kläder jag på mig. Men då måste jag ta upp de här. Jag kan... Jag måste kolla var den kommer ifrån. Ja, jag såg inte riktigt den. Så jag måste kolla linnet. Ja, det är ingen idé. Jag får visa och jag vet inte var den kommer ifrån. Tråkigt nog. Nu är det någon som skrev. Vem kan det vara? Och det var... Jaha. Nu måste jag sätta fast den igen. Ja. Men alltså seriöst. Nu måste jag sätta fast den igen. Nu kommer det ännu längre tid. Måste sätta fast den här lilla staken. Så. Okej, nu kör vi look of three också. Okej, okay. Då har jag den här, den är så här verkligen rosa men ändå så här korallaktig som ni ser. Det är en så här ungefär jacka men ändå en tröja. Så har den så här två knappar där som ni har märkt och sen så här dragkedjor då. Sen så har den så här ficka här som bara är en knapp så här som man öppnar. Men nu öppnar jag inte. Som ni ser där så är en knapp. Kan man kolla in där? Ja, sen så har jag också ett vitt linne bara. Den är inget så här brottarlinne utan det är bara... Man måste öppna den. Kanske kan ha den helt öppen. Det är en sån här linne bara. Så har den sån här trådar. Såna. Men ja. Sen så har jag de här jeansen. Au, jag knäckte knät. Ja, jag måste kolla var de är ifrån. De är från Ellos, de här byxorna. Ja, de är så här. Lite så här olika, lite ljus och mörkblå. Sen så har jag de här strumporna som är en häst på. Okej, helt ointressant med en häst. Eller kanske för er. Och sen så måste jag knäppa en såklart. Kan du ha den uppe?
Men jag vill bara säga att ikväll så kommer jag göra en färgglad sminkning. För det var en tjej som ville ha en neonsminkning. Och då tänkte jag, jag kan göra en färgglad igen som neon. Hon vill ha så här starka färger. Så det ska jag göra. Innan jag duschar. Jag kommer i alla fall, jag har ju samma mascara och sådär nu. Så då, alltså, då hinner inte jag ta bort det. Men det gör inget. Men sminket, det var... Jag tog Nivea-kräm innan och sminkade mig. Sen så tog jag min True Match Foundation. Jag kör i ordning nu, bara så ni vet. True Match. Sen så tog jag min concealer från Makeup Store. Sen så Uniqlo's Compact Powder. Jag tog en primer. Sen så tog jag en eller mascara primer. Sen så tog jag den här svarta kajalen på vattenlinjen. Och sen så tog jag den här mascaran. Sen så tog jag också lite foundation på läpparna. Och bara lite av den här. Jag tog lite på fingret sen så på. Sen så tog jag detta läppglanset. Det är så här jätteglittigt, där ser ni. Jätteglittigt, ser man i spegeln så. Det är verkligen jätteglittrigt. Det är den för Isadora. Den heter Express Star Gloss nummer 50 Reflexing White. Den är jättesöt, alltså inte söt, men den är jättefin, seriöst. Ja, men det var denna videon och två videos igen. Men ja, tack för att ni tittade och hejdå!